Det var ju de välbärgade i samhället som hade de här plånböckerna och använde dem. Och framförallt var det män som använde dem. För det passade till den manliga klädedräkten. Ekonomiska museet Kungliga Myntkabinettets samlingar innehåller ungefär 650 000 föremål. Och det är till största delen mynt och sedlar och aktiebrev. Men bland annat också till exempel plånböcker. Och idag ska vi prata om ett alldeles speciellt föremål, nämligen Märta Helena Renstiernas sidenplånbok. Märta Helena Renstierna, hon var gift med Christian Henrik von Schnell och de bodde på en gård strax söder om Stockholm som heter Årsta gård och de fick tillsammans 8 barn. Väldigt sorgligt är att bara ett av de här barnen nådde vuxen ålder medan de andra dog som mycket unga då. Och det är så här med Märta Helena Renstierna att hon har ju gått till historien genom sina dagböcker. Hon började skriva dagböcker när hon var i 40-årsåldern och fortsatte med det hela livet ända fram till hon blev så gammal så att hon inte kunde se längre och fortsätta skriva. Så att hon började skriva 1793 och sedan ända fram till 1839 skrev hon de här dagböckerna. Och ungefär i 45 år skrev hon. Och de här dagböckerna, de är en fantastisk källa till att veta hur det var att leva under den här tiden i Stockholmsområdet. Hon skriver om hur det var att leva på gården, om olika högtider, om familjen och pigar och drängar som jobbade på gården och också om utflykter in till stan. Så, och det är också så med Märta Helena att vi vet faktiskt att hur hon ser ut, för det finns en ring bevarad med ett miniatyrporträtt. Och på den här ringen så ser vi att hon hade lockigt mörkt hår. Och just på den här ringen som är från 1796 så har hon också en krans i håret och en blå sidenklänning förmodligen med spets. Så det här är det enda bevarade porträttet som finns av Märta Helena. Och både dagböckerna och den här ringen de finns idag på Nordiska museet i Stockholm. Vad det gäller Märta Helenas sidenplånbok så ser ni den här och jag har den också här. Jag ska visa lite försiktigt. Då är det så här att på den här bilden så ser ni att sidenplånboken är uppslagen och det är utsidan av den ni ser. Och den är gjord i en ljusgrön sidenatlas. Och sedan så är det då broderat på det här sidenet så att på ena sidan så är det en bukett rosor med en rosa rosett. Och på den andra sidan så är det också blommor då, men i en hög vas. Och runt hela plånboken så finns det guldtråd, knypplad guldtråd som är fastsatta. Om vi tittar på insidan av plånboken så ser den ut så här. Man kan ana att det finns ett ljusblått foder inuti plånboken och sedan så finns det 2 stycken medaljonger och den här sidan knypplade guldtråden finns också på plånboken, även på insidan. Om vi tittar lite närmare på medaljongerna då, så på den vänstra sidan så finns Märta Helena Renstiernas initialer broderade. Och de är broderade med människohår. Alltså mörkbrunt människohår. Och det var inte helt ovanligt vid den här tiden att man använde hår att brodera med. Så här står det MHR. Och vi vet ju inte vems hår det här är, men möjligen kan det vara Märta Helena Renstiernas eget hår som har använts för den här brodyren. Och under hennes initialer så står det 1792 och det är det året som plånboken är tillverkad. Och vi vet ju inte säkert vem som har gjort den här sidenplånboken. För det är så att
1792 så hade inte Märta Helena börjat skriva sina dagböcker ännu. Annars hade hon säkerligen omnämnt det här i sina dagböcker. Men vi vet att Märta Helena, hon beställde andra sidan plånböcker från en fröken Wrangel. Så det är mycket möjligt att det är fröken Wrangel som har gjort även denna sidenplånboken. Och på den andra sidan så finns det en medaljong som är då Renstjärnas vapen. Den adliga ätten Renstjärna som Märta Helen var född in. Det var hennes födelsenamn, Renstjärna. Så hon var ju gift för en snäll, men hon fortsatte att använda Renstjärna hela sitt liv som sitt efternamn. Och vad det gäller de här sidenplånböckerna, så är det så att det var ju de välbärgade i samhället som hade de här plånböckerna och använde dem. Och framförallt var det män som använde dem. För det passade till den manliga klädedräkten. Och då, man använde dem till att ha sedlar i helt enkelt. Och många av de här väldigt vackra sidenplånböckerna, de gavs som festmansgåva av den blivande hustrun till sin kommande make.